Då. Och det är ju ett rymdskepp som SpaceX håller på att bygga då. Och på den första bilden här, den är lite svår, för det var lite avlång, eller så här, man fick trycka ihop den lite. Men då är det ju jämförelse, en gammal prototyp av Starship bredvid Falcon 1 som är SpaceX första raket då. Det ser man ju lite storleksskillnad där ju. Det är lite större. Utvecklingen då, alltså det har ju varit många olika varianter. Det har ändrats jättemycket innan. Den första varianten var ju väldigt så här knubbig, kan man ju säga. Den tjocka, och då ITS står ju för Interplanetary Transport System. Och den var jättestor och sådär, men och gjorde kolfiber och så, men sen kom på att den var lite för opraktisk och sådär. Så man skalade ner den sen nästa år. Började kalla den för BFR, som offentligt står för Big Falcon Rocket, men egentligen stod det nog för Big Fucking Rocket. sen så. Den är fortfarande väldigt stor liksom, men som har ändrat den och lagt till sådana här ben på den som kunde landa med och så här lite Tintin-raket. 2018 där. Sen så bytte man material och ja, man har gjort lite ändringar till som ser den ut idag då. Och det har inte varit jättemånga ändringar. Det är den senaste 2019 där. Här är lite låg upplösning, men här kan man ju se jämförelser mellan Starship och Saturn 5 då. Storleksmässigt. Men det är väl jag vet inte vilken variant av Starship, jag tror det var den första detta. Men ja, den är ändå lite större än Saturn 5, även den nyaste då. Ja, sen man bytte ju namn också från BFR till Starship där. 2018. Och här är en annan jämförelse med lite andra raketer. Med Blue Origins och NASAs nya SLS och sådär. Den är ju. Sen vet jag inte om den nyaste är högre än SLS faktiskt. Riktigt. Jag tror nästan den skulle vara det faktiskt, den allra nyaste. Ja, den här ser den första ut då ju. Ja, den första varianten då. Då bestod den av en booster och alltså man kan säga att det är två delar av den här raketen. Första steget och andra steget. Och första steget är då en booster och som bara ska skicka upp den i omloppsbanan, sen så landar den på jorden igen då. Och andra steget kallades för Interplanetary Spaceship. Sen så ITS Tanker var som ska tanka den andra då också. Så det var ju två olika varianter. En som tankade och en som åkte till månen och Mars och sådär. Och den vi gjorde kolfiber då ju. 12 meter i diameter, 122 meter hög. 42 Raptor-motorer då. Och sen så på andra steget var det sex Raptor-motorer. Som är havsnivå. Raptor-motorer. Och sen tre stycken som var vakuummotorer då, som funkar i rymden. Och kraften då var ju 128 meganewton, vilket är ja, ganska mycket. Över 3000 kilonewton på motor. Så de är rätt mycket kraft i den där. Ja, väger rätt mycket och sådär. Kunde transportera 400 ton till Mars. Så uppdaterades den lite grann. Så hade den sådana solpaneler tänkte man sig. Big Falcon Rocket. Den skulle då bestå av. Ja, det är samma grundläggande struktur. Att den är två delar liksom. En booster då. Och ett spaceship, om man säger så. Eller, ja. Och det kallas ju för
Big Falcon Spaceship, Cargo, Tanker och Crew då liksom. Så det var ju lite olika så här till olika syften då. Men det är fortfarande kolfiber, ja, men lite mindre då, mycket mindre och smalare har den blivit. Jag slår man till de här stora fenorna och de var till för som om jag förstod det rätt så var det ju mest för inbromsning och som landningsben då liksom. Då, så ser det ut. Ja. Så det är väl den största förändringen man gjorde där liksom, var att man la till de här stora benen där på den. Ja, sen så bytte man ju namn till Starship och Super Heavy då. Och Starship och Super Heavy säger ju, alltså hela rymdraketen heter Starship. Både första och andra steget kombinerat. Medans bara det första steget, alltså boostern, det heter Super Heavy. Och andra steget heter Starship. Så Starship är namnet både för hela, både första andra steget och för bara andra steget då. Ja. Så det är så det inte blir rörigt liksom. Starship är både andra steget och hela raketen. Den hade ju då ja, tre stora fenor där bak. Den första då. Två på övre delen av raketen då. Och de nedre fenorna användes som landningsben och inbromsning. Medan som övre fenorna användes för att styra raketen. När den skulle landa i atmosfären då. Eller åka genom atmosfären. Och den andra varianten, den senaste. Från 2019 fram till idag då. Sen har det såklart blivit massa små ändringar med tiden. Men det är ju liksom huvudsakliga designen är ju densamma då. Och den har ju kvar de två överfenorna fortfarande fast de är lite större då. Men den har bara kvar två nedre fenor då. Och en anledning till varför de tog bort en då, det var ju för att den hade en komplicerad aerodynamisk profil när den gick in i atmosfären då. Man hade tre stycken stora fenor. Så man tog bort en helt enkelt för det var svårt att liksom få den balanserad när den åkte in i atmosfären. För att den måste ju hålla aerodynamiskt måste den ju ligga liksom stabilt. För annars kan den spinna utom kontroll och sådär liksom. Och snurra runt och krascha. Så därför tog de bort, jag tror det var en av anledningarna till att de tog bort en fena. Så de bara hade två nu. För det är mycket lättare att, den är mycket mer stabil då liksom. Det är mycket säkrare då. Och de används nu för styrning och inbromsning. Själva raketkroppen används också för inbromsning. Den tar emot det mesta av energin när den landar liksom. Går ju på själva huvuddelen av raketkroppen då. Och nu ska det istället fällas ut små landningsben på botten av raketen då. Istället för att landa på de här stora fenorna då. Och materialet är det rostfritt stål istället. Och det är en ny typ av legering som de ska göra då som heter typ 304L. Och man produceras också av en ny process som faktiskt kom bara för något år sedan. Det är så här kallformning och kallformat metaller. Det har man gjort med andra typer av metaller men man har inte gjort av stål innan. För att det har varit komplicerat. Man har inte lyckats göra det innan. Det är, nu har man precis lärt sig hur man kallformar stål då liksom. Vilket är en ny typ av process då som ett företag, annat företag har tagit fram som inte är SpaceX. Och stål då har vissa fördelar som det tål kallare temperaturer. Så det blir väldigt stora temperaturskillnader. Med vad heter det? Metanol och flytande syre är väldigt kallt. Och rymden är väldigt kall samtidigt som det är väldigt varmt också. Det är väldigt stora påfrestningar. Så det är mycket tåligare material. Och jag ser inte riktigt vad det står här i min... Jo, det kan jag flytta på.
Det väger mycket mer och det är nackdelen. Men Elon Musk kan ju tänka sig att massproducera Starships, så då blir det mycket bättre, förståeligt, mycket billigare då. Och sådär. Så det är också en väldigt stor fördel. Och kolfiber är väldigt mycket lättare. Men nackdelen med kolfiber var ju det också, att det var ju väldigt dyrt att producera och komplicerat. Sen så är det inte lika tåligt vid stora temperatursvängningar heller. Så därför är stål bättre. Ja. Nu så har det hängt säkert. Nej, nu så. Nu så. Ja, Super Heavy då. Det är ju den nedre delen, nedre halvan av raketen. Den är 72 meter hög, 9 meter diameter då. 28 motorer som tillsammans har 72 meganewton. Och man utvecklar många prototyper. Man har inte gjort prototypen av Super Heavy ännu. Men man har ju nyss byggt det här High Bay som den ska vara i då, liksom lagra sig i deras fabrik då. Så snart kommer man antagligen att producera den prototypen. Det kommer antagligen vara samma storlek som det kommer vara i verkligheten, fast antagligen har färre motorer för att de är väldigt dyra. Så ska man göra många tester och göra nya motorer hela tiden, så blir det väldigt dyrt efter ett tag. Så det kommer antagligen inte ha 28 motorer när de ska testa den. Tror jag inte. Den har ju då 6 fenor för att bromsa raketen. Och har 4 grid fins. Det är de som fälls ut uppe på raketen som styr den då, när den ska åka tillbaka in i atmosfären. Och den kommer ha 4 landningsben som jag har läst då. Men det kan ändras också i framtiden. Så kommer fällas ut då, där nere. Så. Starship då, den övre delen. Är det här? Ja. Först så snackar man om att de skulle svettas metanol från tanken för att kyla raketen då, när den ska åka in i atmosfären. Men det verkar vara för komplicerat, för att det finns ju risk att de här små porerna i raketen skulle täppas igen av fågelbajs eller vad som helst. Liksom. Det är väldigt många små porer. Och är det bara någon enstaka som täpps igen, så kan man tänka sig att det blir väldigt varmt just där om det inte lyckas kyla. Och då kan hela raketen kanske gå sönder bara för en liten por igentäppt. Så det verkar vara väldigt komplicerat att få det funka i praktiken. Så man gav upp den idén sen om att, att det skulle svettas då, raketen. Och då var meningen att man skulle gå direkt från tanken till ytan då. Men nu har man istället värmesköld som står av keramiska plattor då. Som är liknande som Space Shuttle hade, fast man har antagligen... Man ska göra det på ett annat sätt så att det inte behöver lika mycket underhåll på något sätt. Men jag vet inte exakt hur man limmar på de här plattorna eller hur det... hur det ska gå till exakt, men ja, målet är att det ska kräva mycket mindre underhåll än vad Space Shuttle gjorde i alla fall, för då tog det ju väldigt lång tid att återställa, alltså infärga varje gång. Det är då 50 meter hög och 9 meter diameter och 20 meter ton. Jag vet inte hur mycket man kan ta till Mars dock, men ja, Thomas är utan bränslet liksom. Jag vet inte exakt hur mycket den kan bära till mass faktiskt, men ja, kan vi kolla upp senare. Den har ju då 6 raptormotorer, 3 fastnivåer och 3 i vakuum då. 825 kubikmeter utrymme, men det är väldigt osäkert hur det kommer se ut. Jag har inte sett någon design. Jag tror inte man har bestämt det alls faktiskt, vad ska jag se ut inuti. Utan man jobbar bara på att få hela raketen att funka liksom.
Så man har inte bestämt hur den ska se ut på insidan ännu. Och det är tre varianter då. Det är Spaceship som kan transportera passagerare till Low Earth Orbit. Månen, Mars eller Jorden då. Sen så Satellite Delivery. Du ska bara leverera satelliter. De håller på att bygga Starlink. SpaceX då ju. Satellitnätverket. Och då ska det kunna bära 400 satelliter åt gången. Det är bara en raket i tanken. Man ska också kunna samla in gamla satelliter som inte fungerar längre. Eller rymdskrot. Och sådär också. Sen en tanker då som ska kunna tanka andra starships på väg till Mars då. Eller till vad som helst. Precis. Så de har olika syften då. Sen så månvarianten då med Starship. Som bara ska landa på månens yta. Och den saknar då bromsfenor och värmesköld. För det är inte tänkt att den ska gå tillbaka till jorden. Som jag har förstått. Utan den ska bara landa på månen liksom. Och sen så står där. Så då behöver de inte den här andra funktionen då. Sen vet jag inte vad de ska använda den till på månen. Kanske de ska bygga någon. Använda den till rymdbas eller någonting. Det vet jag inte riktigt. Vad de har tänkt faktiskt. Ja, Raptormotorn då. Så här ser den ut. Till vänster ser man ju hur den ser ut i full storlek. Inte jättestor. Det finns många motorer som är mycket större. Men den. Och så här ser man ett flödesschema då på den ser ut ju. Då ser man ju bränslet kommer in i ena, på ena hållet och då är det ju metanol. Och sen så oxidizer är ju syret. Ja, det är rätt så komplicerat att förklara hur det. Man kan läsa på det själv sen när man är intresserad. Men det är väldigt effektiv motor i alla fall för den så kallad full flow stage combustion. Vilket innebär att alltså så mycket energi som möjligt går liksom till själva nozzle. Jag vet inte vad det heter på svenska, men själva munstycket. För att ta tillvara på så mycket av energin som möjligt. Och det påfrestar i motorn väldigt mycket, men det är också gör den väldigt effektiv kan man säga. Och den använder ju metanol och flytande syre, LOX då. Eller metalox brukar man ju säga, den kombinationen då. Och det är ju även samma typ av bränsle som Blue Origins nya raket har. BE4 eller vad den heter. Heter Blue Origins raketmotor. Det är samma typ av bränsle. Och fördelen med det då är att man kan producera bränsle på månen och Mars. Och i omloppsbana, i asteroider kanske. Eller sådär. Med hjälp av vatten då. Istället för RP1 kerosin och syre då som Falcon 9 använder. Och fördelen då är att den producerar mycket mindre sot. Om man kollar på Falcon 9 då när de landar ofta så är de ju ganska svarta och sådär. Och det beror ju på att det produceras mycket sot från det här bränslet som bränns då. Och de måste rengöras och sådär efter varje gång man landat dem. Och det förenklar ju återanvändningen om det inte är lika mycket sot och sådär. Som produceras. Som metanolen då. Och det kan produceras på Mars också. Och temperaturskillnaden mellan metanol och flytande syre då, det är inte lika stor temperaturskillnad. Och det minskar också komplexiteten. Man behöver inte avskärma syretanken och vätetanken som man har. Jag tror det är ULA:s raket, vad heter den? De har ju en raket som de brukar använda. De har ju, jag glömde bort vad den heter bara för det, men de har ju väte och syre då. Och problemet med det är att de måste avskärma vätet och syret för det är så stor skillnad i temperaturerna och det ökar i komplexiteten och sådär. Så det är också en fördel att med att ha metanol då.
Den första operativa raketmotorn som är full flow stage combustion som jag sa senare då, eller tidigare. Och det påfrestar materialet mer, men det gör också den mycket mer effektiv. Luktar bra om den ska användas mycket och sådär, som är tanken. En fördel också är att man har väldigt många motorer på Starship. Så om en eller flera går sönder så kan den fortfarande fortsätta flyga. Det kallas för engine out capability. Och det ökar ju säkerheten. Det har den ju på Falcon 9 också. Det hände ju någon gång att en motor gick sönder. En Merlin-motor som de heter då. Och det fortsatte den att flyga upp ändå liksom. Och klarade sitt uppdrag. Och det är fördelen med att ha många motorer då. Och det finns ju en full flow state combustion som gjorts innan i Ryssland. Eller i Sovjet gjorde man ju en experiment innan. Fast den flög ju aldrig riktigt. Så vitt jag vet. Så är det även den första motorn som använder metanol som bränsle. Så det är då Raptor-motorn och Blue Origins motor. Och Blue Origin har ju även sålt sin motor till ULA och sådär också. Som ska börja användas i de raketerna också då. Så båda de motorerna har ju metanol som istället för kerosin eller väte då. Sen så är det en YouTube-länk där. Som är väldigt bra. Alltså den går igenom detaljerna på hur med Raptor-motorn. De pratar jättelänge och det är jättebra video. Så jag rekommenderar om man är intresserad att kolla på den senare då. Ja, och här är ju metankällor på Mars då liksom. Som ska använda för att producera bränsle. Sen så använder man också en process som kallas för, man använder någonting som heter MOXIE kallas det ju. Och då gör man ju, producerar man ju syre av koldioxid i atmosfären då. Och de ska ju skicka en MOXIE med Perseverance-rovern som landar på Mars nu i februari. Så då prövar de i MOXIE, men det är ju mer för syrgasproduktion då ju. Så de behöver ju både producera syre och metan då för att kunna åka iväg. Men det är intressant. Ja, jag tänkte prata lite om deras raket. De har ju, alltså SpaceX håller på att bygga en ny raketbas då kan man säga, Boca Chica. Och de håller på att bygga för fullt där ju. Händer saker hela tiden där ju. Och där har de byggt flera stycken hangar. Alltså de bygger ju raketerna i tält nu i princip. De har byggt några hangarer då som de lagrar raketerna i. För att det var problem i början att en raket välte. För att det var en orkan där. För det är väldigt mycket, väldigt blåsigt. Texaskusten, mycket orkaner och så. Så de hade byggt lite skydd och så för det. Ja, men det händer jättemycket där. Kan man säga, det finns med massa på internet. Som man kan titta på då. Man är intresserad. Det händer ju saker hela tiden. Och den ligger ju södra Texas, så det är rätt bra för att det ligger nära ekvatorn där då ju. Då får man extra skjuts av gravitationen där när man ska skicka upp. Och sen är det nära havet också, vilket är bra för att de planerar ju att skjuta raketerna från gamla oljeplattformar. Köpa gamla oljeplattformar, så bygga om dem till så här att skjuta upp rymdraketer från. Och sen landar de raketerna i havet och så redan i nio. Så att det är väl en fördel med att vara nära hav, att vara nära havet också. Så. Ja, sen har de byggt lite prototyper. Detta var ju den första då Starhopper som gjorde ett hopptest i april 2019. Sen så SN5 gjorde ett 150 meters hopp i augusti. Eller nej. Jag skrev fel årtal, det är 2020 gjorde de då, inte 2019. Så gjorde det detta året. Och nu håller de på
om det var imorgon eller på fredag kanske man ska skjuta, göra ett nytt test då. Och då ska man skjuta upp flera kilometer i atmosfär, eller upp i luften och landa igen. Så det händer ju saker hela tiden. Ja, så finns det, har du ett projekt som heter Dear Moon då, projektet. Och det är ett månturismprojekt då, som startades av japanska miljonären Yusaku Maezawa, som har finansierat det. Han är miljardär till och med, tror jag. Och han skulle använda Starship för att åka, ta runda runt månen. Och då har han flera konstnärer och sådär med sig. Och målet är att åka 2023, men ja, ingen vet riktigt när det kommer hända egentligen. Sen har de planer på Earth to Earth också, men det är väldigt tveksamt om det kommer funka. I alla fall inte, alltså jag tror det kommer dröja länge i alla fall, för att ska man ha så många människor så måste man vara väldigt säkert innan man skickar upp dem liksom. Jag tror det är rätt lång process innan man får det säkert där. Både 30 minuter, vad som helst på jorden. Jag läste en uppskattning om att det skulle kosta 1200 dollar cirka för resa. Så det blir ganska dyrt då. Men väldigt snabbt då. USAs militär har också visat intresse för det, att transportera material då till andra sidan jorden väldigt snabbt. Tanken i omloppsbana heter det In-Orbit Refueling då. Och då så sätter de två stycken Starships mot varandra. Och sen så trycker de ut helt enkelt bränslet från en tank till den andra tanken då, genom, som jag fattade, alltså motorn då helt enkelt. Jag vet inte exakt hur det funkar detaljerat, men det är väl ja, väldigt förenklat, så är det väl så det ska funka i alla fall. Och resa till Mars då, Elon Musk sa senast igår så sa han att han tror att människor kan landa senast år 2026 då, på Mars, och utan människor 2024 med Starship. Och det kommer gå till så att först lämna Starship atmosfären, den här Super Heavy, det här första steget, landa på jorden igen. Så skickas ett tankskepp upp igen då. Så tankar man det första Starshipet. Sen åker det till en Mars då. Och sen så fyller det på där igen med producera metanol och syrgas. Så åker det tillbaka till jorden igen helt enkelt. Så man har en plan för liksom att åka fram och tillbaka. Så. Ja. Och det kommer se ut så här då liksom. Och det här bilden tagna från SpaceX hemsida. De här bilderna. Så. Och ISRU som står där på den till höger, det står för In Situ Resource Utilization. Och det betyder att man helt enkelt använder resurserna som finns på plats då för att skapa syre eller skapa bränslet. Ja. Sen finns det lite konkurrerande raketer då. Det är väldigt många som är. Jag tänkte prata lite mer om det, men sen kände jag att det blir väldigt mycket att prata om alla andra raketer också. Så jag skippade faktiskt det. Men ja, det finns väldigt många raketer i utveckling. Mycket mer än vad jag trodde. Liksom, det finns. Listan var om det var 20 eller 30 raketer i utveckling. Det är hur många som helst. Det är väldigt många privata företag som har raketer i USA och Kina och sådär. Sen så är det även ESA då, gör en ny raket. Ryssland har design på en ny raket som är väldigt lik Falcon 9 då, fast lite mindre. Jag tror Indien hade någon planer på någon typ av rymdfärja faktiskt.
som hade inspiration, hämtade inspiration från SpaceX, Starship också då. Och Kina har ju flera företag som också vill återanvända raketer och sådär. Även kinesiska regeringen då, eller deras rymdstyrelse utvecklar raketer. Ja. Så det finns ju kategorier då, som medium lift eller small lift vehicles då. Eller heavy och super heavy. Och Starship blir då super heavy kan man ju säga. Och SLS blir mer heavy eller super heavy då. Och New Glenn i Blue Origins nya. Och Vulcan Rocket som är ULAs nya skulle också vara heavy. Alltså en tung rymdraket då helt enkelt. Men de allra flesta, det är de enda som är liksom heavy då. Alla andra är ju small lift vehicles eller medium. Och det var ju väldigt många kan man säga. Ja. Så rekommendationer om man är intresserad av att läsa mer om Starship eller om andra raketer och sånt, det är ju Everyday Astronaut. Han har en jättebra YouTube-kanal. Han har jättemånga videor där han pratar om alla möjliga detaljer och jämför olika raketer. Ja, han har en blogg också. Jag har fått mycket information därifrån också. Då. Så han är ju väldigt, väldigt bra då. Väldigt intressant att titta på, tycker jag. Jag går in i detalj om alla raketer och sånt, så det kan jag verkligen rekommendera om man är intresserad av rymdraketer att kolla på hans väldigt underhållande videos också. Så att, ja, det kan jag rekommendera starkt. Det var nog allt, tror jag faktiskt.